Mama, blind to fool the hagonya. That's cute, eh? Yeah, well. Kora zero. Sukun, what's happening, eh? Let us see. They go. Tengah. Kita masih terus minum. Ani pam. Kommer inte tänka gå och jobba på måndag. Ja. Du har bara en vecka kvar. Så nu börjar du vinst med folk. Det här är en annan med pen luk. Så går en par mörk med pen. Okej. Jag har gatt då. Den tid är helt kör. Det är sådana av dem. Det finns ingen dem. Det är så dåligt på mig. Kolla. Jag kan inte. Du, pappa, du borde inte säga något. Vad är det när ni lukar jocken? Jag lär mig. Jag lär mig. Ja, jag kan nip man. Hur? Säg, jag kan nip mig. Hur? Jag tror att jag pappa. Nej! อันนี้อร่อยกว่าทุกคนต้องจุ่มลงมันไม่เผ็ดมันเป็นน้ำจิ้มหวานเมื่อกี้จุ่มไหมมันมีเดียมสเต็กทุกคนจุ่มไม่ต้องจุ่มเพราะว่ามันจะเป็นรสอันนี้ไม่มีรสชาติอะไรเลยมันไม่เผ็ดนะมันไม่เผ็ดไม่ก่อนหรอกถ้าไม่จุ่มมาดูรอมาใส่ดิรู้หรอไม่คิดหรอกสกับพอดีเรื่องมันตลิตเป็นโชว์กันแล้วสิ่งแบบนี้บ้างครับก็ชิมดูสิครับเอ้าทุกคนต้องกินเอาไก่จุ่มก่อนลูกทุกคนได้จุ่มอันนี้ไหมลูกยักษ์ทุกคนต้องจุ่มเพราะไม่จุ่มมันไม่เผ็ดมันจุ่มแล้วมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยแล้วไปดุ๊กติ๊กเม็ดที่นี่แน่